Europa. Nästan 800 miljoner människor. Över 40 länder. Islands vulkaner. Ukrainas slätter. Spaniens stränder. Storbritanniens städer. Sveriges skogar. Unika kulturer, traditioner och tankesätt som utvecklats sida vid sida över tusentals år. Unika sätt att leva och vara. Och det är just våra olikheter och utbytet oss emellan som har gjort Europa till den framgångsrika världsdel som hon faktiskt är. Hon som skapat uppfinningar, musik, konst och skönhet. Hon som gett oss kunskap, filosofi, psykologi och läkarvetenskap. Hon som förändrat världen i grunden. Det är inte svårt att älska Europa. Men det är faktiskt riktigt svårt att älska EU. Och det är nog därför EU-förespråkarna så gärna blandar ihop EU och Europa. Men det är inte samma sak. Långt ifrån. EU är påtvingad likriktning, byråkrati och överstatlighet. Europa är mångsidighet, frihet och demokrati. Ska Europa fortsätta vara Europa så behöver vi fortsätta samarbeta. Vi behöver arbeta tillsammans för att ta hand om vår gemensamma miljö. Vi behöver underlätta handel och utbytet mellan våra länder. Vi behöver samverka för att gemensamt stå upp mot hotet från öst. För att bekämpa människohandel, terrorism, islamism och annan extremism. Det här är vi Sverigevänner och de andra svenska riksdagspartierna i stort överens om. Vad vi inte är överens om är EU-byggets dåliga sidor. EU-bygget skulle ge oss ett hållbart och tryggt Europa. Istället har vi fått ett Europa beroende av kolkraft och gasleveranser från Ryssland. EU-bygget skulle ge ett Europa utan murar. Istället har vi fått ett Europa med fler murar och övervakningskameror än någonsin. EU-bygget har gjort att soldater än en gång patrullerar Europas gator. Och återigen kan makten censurera det fria ordet. För Sverige innebär EU-bygget att våra skattepengar går till andra länders dåligt skötta banker och ekonomier. EU-bygget har sett till att vi i Sverige inte längre har kontroll. Kontroll över vilka som tar sig in i vårt land. Och EU-bygget har gjort att svenska arbetstagare konkurreras ut av andra länders dåliga arbetsvillkor, lönedumpning och svartarbete. Och det övergår mitt förstånd att de vill ge detta EU-bygge ytterligare 15 miljarder om året. Svenska skattepengar. Samtidigt som vi i Sverige har en vård som havererar och en fullkomlig explosion av kriminalitet. Samtidigt som hundratusentals äldre svenskar lever under EUs fattigdomsgräns och allt oftare tvingas till ett liv i hemlöshet. Det övergår mitt förstånd att de inte kan se att pengarna behövs här i Sverige. Jag är emot att EU ska bestämma över våra skogar och vår jakt. EU ska inte få bestämma över hur vi tar hand om våra barn eller ha makt över våra pensioner. Jag vägrar acceptera att EU försöker avskaffa den svenska modellen och sälja ut svenska arbetares trygghet. Och det förbryllar mig att de svenska socialdemokraterna låter det här ske. Det förbryllar mig att sossarna, tillsammans med de andra svenska riksdagspartierna, så godtroget fortsätter att ge bort makten. Makten över vårt land. Till EUs byråkrater. Det här är jag och mitt parti emot. Vad vi är för är ett framtida Europasamarbete som ägnar sig åt frihandel. Som utgör en enad front för att möta hoten mot Europas fria demokrati. Som hjälps åt i bevarandet av vår miljö. Som erbjuder schyssta arbetsvillkor. Sverigedemokraterna står för fria samarbeten mellan fria länder.
Europa är inte EU. Europa är inte censur, lönedumpning och likriktning. Europa är franska känslor, italienskt självförtroende, tysk precision, spansk siesta, brittiskt nord och svenskt flit. Europa är bilar, piroger och gejsrar, Londons pubbar, kalamares på solkusten, svenskt snus, finsk bastu, vidsträckta vingårdar, berg, sjöar, hav och vind. Det är inte svårt att älska Europa.